Hallå och välkomna till en ny video. Idag ska jag visa er hur man sparar exempelvis dekorer eller byggnader till sina ritningar. Så idag bygger jag ett skal till en butik eftersom jag av någon anledning inte har sparat de skal jag brukar göra till ritningarna. Så jag tänkte visa er i den här videon hur man gör. Och nu när jag bygger i grupp, som man oftast gör när det gäller byggnader, så behöver man inte markera någonting utan du bara bygger på tills du är nöjd. När du har byggt klart och är nöjd så trycker du på avsluta i den orangea rutan. Och den rutan som kommer upp efter när du har tryckt avsluta så trycker du på spara som ritning-knappen. Och sen ny ritning. Och fyller i informationen och sen trycker du bara spara ritning så ska det här komma upp under dina ritningar i ritningar-menyn. Så enkelt är det. Tack så mycket för att ni har kollat på denna videon. Jag hoppas vi ses i nästa. Hej då!